Det var väldigt speciell talarstol. Så, varmt välkomna till den här pressträffen. Jag tänkte visa några bilder för er som dels handlar om den undersökning som jag nämnde i talet. Och sen kommer jag också att tala om vad jag tycker är vägen framåt för Moderaterna mot 2018. I mitt tal så la jag ju fokus om att jag ser ett stort behov nu av att vi har en mycket bred politikutveckling i hela vårt parti. I grunden handlar det såklart om att vi måste ju behålla vårt förtroende när det gäller frågan om Sveriges ekonomi. Men utvecklingen kommer nu att behöva ligga på att bredda vår jobbpolitik och förbättra integrationen. Men också att höja vårt förtroende i skolan. Jag valde också i avslutningen av talet då att tala om vad jag tycker att ett aktivt ledarskap kan betyda för Moderaterna på både lokal och nationell nivå. Då har ni inte fått den senaste versionen. För vi hade tidigare jobbpolitiken, så har vi med detta med integrationen, så det kan du vara trygg med. Har vi senast utskriven till dem? Ja? Vi vill ha in integrationsavsnittet i jobbdelen. Så, tack för det, KG. Då går vi vidare till undersökningen. Då har vi totalt nu gjort då en väldigt bred undersökning som Demoskop har gjort till oss. Vi har gjort väldigt många intervjuer, och det är givetvis för att vi ska kunna få möjligheten också att kunna bryta ner den här på olika grupper när vi är särskilt intresserade för att se hur de resonerar kring Moderaterna. Den här undersökningen då gjordes slutet av januari, början av februari. Det undersökningen då visar är att Moderaterna har just nu ett potential i väljarkåren upp mot 42%, som alltså kan tänka sig att rösta på Moderaterna. Det är inte synonymt med att vi borde ha 42% i opinionsundersökningarna. Men det intressanta är att vi ser nu att potentialen har ökat, och det tydliggörs framförallt i den här bilden som vi kan stanna lite vid. Här ser vi då en skillnad som är från när vi gjorde den här undersökningen 2014 mot 2015. Och det vi ser nu är att alla allianspartier har just nu en uppåtgående trend när det gäller potential. Framförallt är det Moderaterna och även Centerpartiet som har fått en stark ökning. Moderaternas potential är alltså nu då 42%, vilket just nu då är lika högt som för Socialdemokraterna. Och det är första gången det är så i våra egna mätningar när vi har gjort detta. De rödgröna partierna, där är ju framförallt Socialdemokraterna som tappar när det gäller potential. Miljöpartiet har ju en utmaning med att de framförallt tappar i det som man kan betrakta som kärnväljare. Vilket även gäller för Vänsterpartiet, men de har ju något uppåtgående när det gäller potential. Och Sverigedemokraterna är det ju också uppåt för. Men för oss är det här en stor utmaning, och den fråga som såklart jag och partiledningen ställer oss är ju: vad är det som gör att vi inte har potentialen med alla väljare som kan tänka sig att rösta på Moderaterna? Och då tror jag att det handlar om att vi behöver utveckla vår politik i ett antal olika frågor. Vi har också då ställt frågan kring hur man uppfattar olika politiska partier, och tittar vi då på med en jämförelse mellan oss och Socialdemokraterna, så ser vi nu då att detta med kompetenta och ansvarstagande, det är väl inte så överraskande. Men framförallt är det då det nya att vi kan se att vi upplevs som mer moderna och framtidsinriktade. Och det här blir ju oerhört viktigt för oss att hålla fast vid. Det var också det som jag menade i mitt tal, där jag talade mycket om Moderaterna som en framtidsrörelse. Jag tror att det finns en stor potential för oss här att arbeta mycket utifrån att vi ska upplevas ha förslag för framtiden. Moderaternas stora utmaning, den ser ni ju i stapeln allra längst till höger. Det vill säga se och ha lösningar på samhällsproblem.
Och det är ju här vi ser att vi har ett för svagt förtroende i ett antal sakfrågor. Och det är det som också då leder till att vi kommer att behöva ha mer politikutveckling i fler frågor för att vi ska slå Socialdemokraterna även där. Tre åtgärder ser jag för partiet som vi kommer att arbeta med inför 2018. Det handlar för det första om att bli ett, vad man kan beskriva som, mindre toppstyrt parti. Det andra kommer att handla om att tydliggöra skiljelinjer i politiken. Och det tredje kommer att handla om att sätta agendan i samhällsdebatten. Det första då med ett mindre toppstyrt parti, det handlar mycket om det vi gör nu med den breda politikutvecklingen. Att vi har tillsatt arbetsgrupper med representanter från hela landet. Det här kommer nu då följas upp med att vi nu kommer att stärka upp vår partiorganisation för att också ha mer av egen lokalutveckling som vi behöver ha ute i de olika länsförbunden. För mig är det rätt tydligt också att man kan ju se att olika frågor är ju olika starka i olika delar av Sverige. Ett exempel är ju, om man får ta den, licensjakt på varg. Den känner jag väl till från min egen valkrets i Gävleborg. Där kan man ju se att det är en fråga som går väldigt starkt i Jämtland och i Norrbotten. Men den går lite mindre starkt i till exempel Stockholm. Och här tror jag att det är rätt viktigt för Moderaterna att ska vi lyckas fånga upp mer, ska vi klara av att bredda oss och fortsätta växa, ja då kommer vi att behöva ta in allt detta. Det andra då handlar om att tydliggöra skiljelinjer. Det var ju en utmaning ändå i valet senast, tycker jag, att tydliga skiljelinjer fanns, men det upplevdes inte tillräckligt starkt av väljarna. Jag tror ju att den viktigaste skiljelinjen för oss, den handlar ju om den grundläggande konflikten som jag också nämnde i talet. Det vill säga, den handlar om skatt kontra bidrag. Det vill säga höja skatter på jobb och företag kontra att höja bidrag. Men jag tror också att Moderaterna, vi måste bli bättre på att försöka bli tydliga i olika politiska förslag. Vi har ju sedan extra stämman och då Anna Kinberg Batra tillträdde också valt att ge ett flertal olika besked redan innan vi har nu landat ner allting i våra arbetsgrupper som också då ska beslutas på stämman i höst. Ett bra exempel på detta tycker jag är NATO-frågan. Egentligen har ju inte Moderaterna bytt åsikt. Moderaterna har alltid varit för ett NATO-medlemskap. Men vi valde ju nu att, tidigare har vi ju valt att passa på den frågan och säga att om inte svenska folket byter åsikt så tänker inte Moderaterna driva den frågan. Här tror jag att det är en god idé för Moderaterna att vara mer tydliga med vad vi tycker är vår politiska inriktning och våra förslag. Det tredje handlar ju om att sätta agendan. Det är ju väldigt lätt att man kan bli väldigt fångad i det som blev bara den senaste valrörelsen. Det vill säga att de frågorna blir det som avgör hur man väljer att utveckla sig inför nästa val. Här vet vi ju traditionellt sett att är det som så att välfärdsfrågorna är väldigt starka i en valrörelse. Läs 2002, då vet vi ungefär hur det går för Moderaterna. Det som var det intressanta inför 2006 och 2010 var såklart att Moderaterna såg till att jobbfrågan låg väldigt högt upp. Det är klart att även här blir det väldigt viktigt för oss att försöka bidra till att agendan förflyttas till frågor som är starka för Moderaterna. Det vet ju vi att både ekonomi och jobb är ju traditionellt starka frågor för Moderaterna, även om vi behöver göra lite mer på jobbsidan då, kopplat också till integrationsfrågan som vi menar är genuint sammankopplad till den frågan. Mina två sista bilder då, det visar partisekreterarens dröm om hur jag tycker att väljarna ska uppleva oss och Socialdemokraterna i valet 2018. När det gäller Socialdemokraterna så kommer det handla om att vi vill att de ska uppfattas som idélösa, omoderna och svaga. Medan Moderaterna ska upplevas som idérika, moderna och framtidsinriktade. Stannar jag där och öppnar upp för frågor. Du talar mycket om behovet av politikutveckling, men behövs det ändras om politik, att riva upp gammal politik och göra om det? Jag kan bara komma på försvaret nu där man ser en tydlig förändring. Det är ett exempel på där gammal politik ska slutas ut.
Ja, alltså, nu ska jag inte föregå alla arbetsgruppers arbete, men det är ju ingen tvekan om att Moderaterna kommer behöva göra ett antal förflyttningar, tror jag, i frågor där vi kommer också att ibland göra politikskiften. Om jag ska nämna en fråga lite bredare så skulle man ju kunna ta välfärdsfrågorna där Moderaterna ligger väldigt lågt i förtroende fortfarande hos väljarna. Den stora potentialen där ligger ju såklart i skolfrågan, där jag menar att vi har möjlighet att öka vårt förtroende. Men det som blev ganska tydligt i valet senast var ju att det som vi tillsammans med Alliansen gick fram till val på då, det träffade inte rätt utifrån de frågor och förväntningar som väljarna hade sig. Det vill säga, vi försökte ju få en konflikt som skulle handla om betyg och ordningsomdömen. Och det var alldeles uppenbart att det var inte de frågorna som väljarna ställde efter PISA-resultatet, utan man vill ha mer svar på vilket stöd ska mitt barn få i skolan för att det ska gå bättre. Och där är det ju uppenbart att Socialdemokraterna tog hem skolfrågan i förra valet. Så där kan jag ju se att det finns en potential för Moderaterna att röra sig och att försöka bredda diskussionen om kunskap, om bland annat detta med att vara mer teknikvänliga, att försöka låta mer av forskningen också vara styrande för den svenska skolpolitiken framåt. Det jag också skulle kunna nämna är att jag tror att det ligger en viktig förändring för oss att göra kring, om man tar den breda diskussionen som finns nu kring valfrihet i välfärden. Ja, Moderaterna kommer att stå upp för att det ska finnas mångfald, att människor ska kunna välja andra alternativ. Men det är klart att vi behöver bättre svara upp på, tycker man idag att skattepengar används på ett tillräckligt bra sätt i privat välfärd? Där tror jag att ägandeprövningsutredningen, en del av det vi gjorde i friskoleuppgörelsen, tror jag kan bli bra inspiration för Moderaterna i hur vi också ska utveckla detta med öppenhet och tillsyn i privat välfärd. Alltså, den där socialförsäkringsutredningen är ju en utredning som såklart levereras till en regering och sen får man ju alltid ta ställning till, i alla fall man tycker de förslagen ska genomföras direkt i en budget. Och det är klart att det kan hamna i ett läge där Moderaterna kommer att behöva ompröva en del av våra frågeställningar när det gäller både a-kassa och sjukförsäkring. Och det finns flera förslag som är intressanta och bra i socialförsäkringsutredningen. Men när det gäller vår prioritering nu, det vill säga vill vi höja taket i a-kassan, då menar vi från partiledningen att det inte är aktuellt. Alltså, vi får ju fortlöpande pröva det, men än så länge är det på det sättet att ska man välja att genomföra den typen av satsningar, ja, då är det ju också förenat med ett antal skattehöjningar på jobb och företagen som vi inte vill se. Det har ju funnits en diskussion om decemberöverenskommelsen innebär att det inte kommer att bedrivas någon oppositionspolitik i riksdagen. Och det är klart att det är viktigt för oss att visa att vi kommer att vara en aktiv opposition i riksdagen också för att möta en del av den kritik som har varit. Men desto viktigare är det ju för att det är ju när vi får konflikt i svensk politik som vi också har möjligheten att förflytta människor, att så här, med våra argument försöka få dem att rösta på oss. Vi för ju en diskussion just nu tillsammans med övriga allianspartier och vi kommer ju att återkomma, men vi kommer att återkomma när regeringen har valt att presentera sin budget. Ja, Saudiavtalet är ju en fråga för regeringen. Vi har inte tillgång till all information som regeringen har just nu. Jag förstår att det är en komplex fråga, men vi får ju nu invänta och se vad regeringen kommer fram till för beslut. Alltså Moderaterna har ju suttit i regeringsställning och vi valde ju då tillsammans med allianspartierna att inte göra en förändring i avtalet mot för det som Socialdemokraterna hade slutit tidigare. Men vi sitter inte på all information just nu, så det vore väldigt konstigt eller svårt för oss att nu gå ut och säga ja eller nej i den frågan, utan det är upp till regeringen att först nu komma med ett besked och sen kommer Moderaterna också göra det. Det här är en fråga för Stefan Löfven att hantera och vi får ju se hur regeringen först väljer att agera.
Jag kan ju bara tala för Moderaterna och hur vi väljer att se på frågan. Kan du ge ett konkret exempel på när Moderaterna har varit för toppstyrda på senare år? Det jag menar med toppstyrningen är att det infann sig en kultur i Moderaterna som innebar att man förväntade sig alltid att all politikutveckling skulle komma ifrån partiledningen. Och det är klart att en partiledning kommer alltid att vara de som är ytterst ansvariga för att fatta beslut och driva den politiska inriktningen för partiet. Men jag menar ju att vi misslyckades under den förra mandatperioden med att partiet självt utvecklade ordentligt med politik som också en partiledning skulle kunna ha att prioritera i. Så det är väl det jag menar som är det tydligaste exemplet på detta. Sen är det väl uppenbart att vi har haft ett behov av att ha större dialog mellan det lokala och det nationella, och där har vi stor potential, tror jag. Alltså, vi hade, upplever jag det som, ett väldigt bra politikutvecklingsarbete inför 2006 och inför 2010. Men 2014 upplevde jag inte att vårt interna arbete hade den spänst som det behöver. Jag upplevde det personligen som deltog en del i det arbetet som att en del av arbetsgrupperna, det var väldigt bestämt innan vad de skulle komma fram till. Jag deltog också i alliansarbetsgruppernas arbete. Och även där upplevde jag inte att vi hade den energi som vi hade inför 2006 eller för den framförallt 2010 som jag hade en större inblick i. Vi har ju valt nu att ge ganska öppna direktiv till de här arbetsgrupperna. Vi har valt att samla stora delar av personerna i vårt parti som kommer ifrån hela landet. Och det är klart att det här ger en helt annan spänst. Det finns också såklart en utmaning i detta, det ska man vara ärlig med. Men jag tror att det är det här vi behöver nu. Jag vill inte recensera det på det sättet. Jag konstaterar bara att det infann sig en kultur i partiet som jag inte tycker var tillräckligt bra. Ja. Vi har valt att öppna dem. Hör och häpna. Vad sa du? Ja, absolut. Vi hade dem ju öppna för att ni skulle få möjligheten, men det är klart att för alla de som är deltagare där, det är klart att vi vill ge en möjlighet också för dem att kunna sitta och arbeta utan att de har en kamera i ansiktet hela tiden. Jag tror det finns förutsättningar för att få bättre samtal runt bordet då. Hör och häpna. Tidigare, om man nu får bara göra en definitionsskillnad på Sverigemötet och Sverigedagen som vi väljer att kalla detta, så är det ju som så att Sverigemötet tidigare har ju mer handlat om att vi har haft ett behov av att kanske berätta om politiken, att kommunicera den till våra medlemmar. Det här är ju ett nytt sätt för oss att arbeta där man nu sitter i enskilda workshops och arbetar runt ett arbetsbord mycket strukturerat för att samla upp människors åsikter. Det är ett nytt sätt för oss. Vi får ju se hur det fungerar idag, men jag tror att det kommer att bli bra. Jag gav stöd till Anna König Jerlmyr som ju har pekat på att det har vuxit väldigt kraftigt i Stockholm den senaste tiden och hon tycker att kommunerna ska få bättre möjlighet att agera. Jag tycker att det är en rimlig åtgärd. Sen får vi väl pröva exakt vad detta skulle innebära. Men den situation som vi har just nu, den tycker inte jag heller är hållbar. Ja, för vår politik, vi har ju just nu en arbetsgrupp som leds av Beatrice Ask där vi då arbetar med den här frågan och vi kommer ju återkomma då ifrån den arbetsgruppen när vi ser hur vi skulle kunna förändra detta och om det krävs också förändringar i nationell reglering. Det är ju Kristdemokraterna själv svara för, men jag kan konstatera att båda partiledarkandidaterna just nu i Kristdemokraterna verkar inte ha några planer på att överge decemberöverenskommelsen.
Jag utgår från att det inte kommer att ske, men det är väl inte jättekonstigt att om ett riksting för ett helt parti fattar ett beslut, det är klart att då kommer en partiledning att behöva förhålla sig till det. Det finns ingen anledning att spekulera i det. Alltså, det jag ser framför mig nu, jag tror att decemberöverenskommelsen kommer att innebära att vi kommer att återgå till det som är i grunden normalt i svensk politik. Det vill säga att en regering får igenom sin budget i riksdagen, men i övrigt kommer det vara precis som förut. Det vill säga att vi kommer att ha en opposition som ibland kommer att få stöd för sin politik också i riksdagen. Nu finns det möjlighet att ställa enskilda frågor. Ja.